Hej och välkomna till den här lektionen som kommer ta upp kommentarer i Java. Och då främst Java dock, men vi kommer ta upp andra typer av kommentarer också. Så man kan ju säga att det finns tre stycken typer av kommentarer där de första två här egentligen är av samma typ. Vi kan använda dubbelslash om vi vill ha en kommentar på en rad. Det är ju ganska vanligt i början när man programmerar. Och för att berätta helt enkelt ofta vad är det koden under gör för någonting. Och kräver det längre förklaringar, då är det ju smidigt att använda den andra typen här. Alltså att man har slash stjärna. Och så avslutar man med stjärna slash. Och då kan man då kommentera över flera rader. Men båda de här kommentarerna är sådana som vi normalt använder inne i metoder. För att förklara en del av koden. Och i början när man lär sig programmering, då kan det ju vara smidigt att kommentera för att visa att man förstår. Men ju mer man lär sig så inser man att det mesta behöver inte kommenteras, utan man ska ju eftersträva att koden ska vara så enkel att förstå. Att det ska inte behövas kommentarer in i metoderna. Dock är det i vissa fall inte helt lätt, så ibland vill man kanske göra lite krånglig kod för att den kanske blir bättre prestandamässigt. Att den är inte helt intuitiv och förstår vad den gör. Och då är ju kommentarer ett väldigt bra sätt. Och de här kommentarerna, de vänder sig ju till andra programmerare. Det är ju bara de som ser det, de som har tillgång till källkoden. Alltså om man är flera och arbetar i samma projekt, så kan man ju skriva kommentarer för att hjälpa de andra. Och det är även ganska vanligt att man har det längst upp eller i början av en klass i filen. För att till exempel berätta under vilken licens som den här kan användas. Och vi ser ju att det är en markant skillnad mellan de två första och det tredje exemplet här. Utifrån färgen. Alltså den editor man använder färgkodar ju på olika sätt. Och här då är det ju en skillnad när det är en Java-doc-kommentar och andra kommentarer som ibland brukar kallas för inline-kommentarer, alltså sånt som vi ofta har inne i metoder. Men Java-doc-kommentarerna, de blir ju då blåa. Det kan ju vara annorlunda i den editor du använder, men i den jag använder så blir det så. Och det är också ett stöd för att se om man skulle råka glömma. För den lilla skillnaden mellan kommentar 2 och 3 här är ju bara helt enkelt en extra sån här stjärna. Så vad är då poängen med kommentarer? Alltså kommentarerna ska ju vara ett komplement till tydlig namnsättning. Kommentarer kan aldrig ersätta tydlig namnsättning. Det viktigaste ur lättförståelig synpunkt i objektorientering, det är namnsättning. Så det är oerhört viktigt att sätta tydliga namn på klasser och metoder. Och ibland kan det vara svårt att hitta tydliga namn på klasser och metoder. Men då är det ofta ett problem att man har en klass som gör för många saker. Då blir det ofta svårt att hitta ett bra namn. Men då är ofta problemet i sig att klassen gör för mycket. Förmodligen ska klassen delas upp i två eller flera. Och samma sak gäller för metoder. Metoder ska ju ha en tydlig sak de gör. Och har man det, då är det oftast ganska lätt att ha tydliga namn. Så kommentarerna, de är helt enkelt för att förmedla till andra människor på ett enkelt sätt olika typer av information. Om det gäller Java dock, då är det mycket
att en annan person ska använda dina metoder och dina klasser. Och det ska bli lätt för den personen att förstå hur ska jag använda de här. Så det är särskilt värdefullt för publika klasser och publika metoder. Men det kan också finnas en poäng att ha Java-dokumentarer på privata metoder också. Och här ser vi då ett exempel på en Java-dokumentar. Och det här är ju då en klasskommentar. Men metodkommentarer är ju formaterade på samma sätt. De är uppdelade i två delar. Det ena är ju då först en beskrivning i ren text som beskriver vad den här klassen eller vad den här metoden har för ansvar. Vad den gör för någonting. I det här fallet så beskriver den då en mastermind-applikation och vad den går ut på. Sen har vi ett antal tags som då har en notation som börjar med at och sen ett nyckelord. Och sen en beskrivning. Så at author, den beskriver ju helt enkelt vem är det som har skrivit den här koden. At version, vilken version är det? Och för metoder så finns det lite andra sådana här. Så vi provar det här genom att skriva lite kommentarer helt enkelt till lite kod. Jag kommer använda Eclipse i det här exemplet, men det ser ju snarlikt ut i andra editorer också. Så här har jag lite kod från ett program som heter Temperature Converter. Och det är inte tanken här att ni ska studera koden något detaljerat, utan det här är taget från en helt annan kurs för att lära sig bättre objektorientering. Så det här är inte ett idealt exempel på objektorientering, utan vi ska istället använda det för att kommentera. Så det består av main som startar programmet, som startar ett enkelt GUI, ett grafiskt användningsavsnitt. Vi skulle kunna börja med att köra programmet, får man någon bild av vad det gör helt enkelt. Den kan konvertera temperaturer, nu säger den ju Celsius till Celsius. Så 122 grader Celsius är ju 122 grader Celsius. Och så kan vi byta det mellan olika, de här tre i alla fall. Inte konstigare än så. Och det här är bara att vi gör vårt GUI. Inte så spännande. Och här är så att säga funktionaliteten i GUI då, när vi ska byta den här. Och då anropar vi då våra logiska, eller vad säger man, logikklasser. Och då är det väl främst den här. Och då har den en publik metod som heter då convert, som tar in grader, vilken skala vi ska konvertera från och vilken skala vi ska konvertera till. Och så har den två hjälpmetoder. Att vi alltid här har valt att gå via Celsius. Så att vi börjar med att konvertera det till Celsius och så från Celsius konverterar vi till den temperatur vi vill ha. Och den använder lite strängar här, konstanter. Så vi ska helt enkelt skriva kommentar till de här. Vi kanske är dumt att börja där kanske. Så den här har ju enbart statiska. Och de är static och final. Alltså static är ju att vi kan anropa dem utan att ha ett objekt. Utan vi kan anropa dem direkt på klassen. Alltså när det är en metod. Och när de är som instansvariabler betyder det att alla instanser delar samma. Och final betyder att de är konstanta. Så vi kan sätta värde en gång. Men vi kan inte ändra värde efter det. Och när en metod är final, det betyder att vi helt enkelt inte kan ha en klass som ärver från den här och ersätter den här. Så att man kan säga att metoden är konstant också då. Och ja, i originalkoden så är det här istället en enum, men det går vi inte igenom i den här kursen, så då
har vi helt enkelt gjort om den här bara till konstanta strängar. Och här har vi en sån här tag då, ja. Och gör vi ett at-tecken så kommer ju editorn att ge oss en massa exempel här då. Som man kan använda. Och ni ser att det finns ju hur många som helst. Och i de flesta fall så räcker det ju kanske att ha author. Vi skulle kunna ha version. Och då är det vanligaste att man helt enkelt bara sätter ett datum. Och så har man det som versionshantering. Så länge man inte så att säga, skapar nya versioner oftare än en gång per dag. Då får man ju ha en mer detaljerad angivelse av det. Någonting sånt. String constants for temperature scale names till exempel. Och så har vi en metod som då helt enkelt kan ge oss alla värden då. Och det som är smidigt med de här editorerna, som precis som ni såg här, när jag gjorde slash, stjärna, stjärna, enter, då kommer ju den, så att säga, den ser ju att den här tar inga parametrar, så det behöver jag inte fylla på. Och så lägger den in at return direkt. Så att vi behöver inte hålla på att fundera vilka olika tags som vi ska använda. Och i många fall kan man absolut tycka att det blir lite kaka på kaka. Vi förstår säkert utifrån namnet vad den här gör, men då får vi det tydligt här. Men här också blir det ju att såna här enkla metoder, så kommer ju så att säga metodkommentaren och parameterkommentaren kommer ju i princip säga samma sak. Men det här är ju en bra övning ändå. Då har vi ju gjort den. Då gör vi den här. Det är ju de två kanske viktigaste här. Sen den här GUI-klassen och main känns kanske inte lika viktiga. Och så kan vi köra version på den här också. Så hade vi tredje idag, va? Och vad gör helt enkelt den här klassen då? Den här klassen har en privat konstruktor. Alltså det är bara den egna klassen som kan anropa den. Vi kan alltså inte göra objekt av den här. Och det är för det helt enkelt för att den enda publika metoden som finns är static. Så vi vill helt enkelt tvinga användaren att använda den här på ett statiskt sätt. Alltså på klassen direkt och inte på ett objekt. Så vad gör den här? Den konverterar ju helt enkelt temperaturer. Och då är det namn väl, så på engelska ska vi väl alltid ha det här. Det är väl felstavat också. Ja, den känner ju inte igen de här alls. Ja, men det är väl det den gör. Och det är ganska bra ofta att ge exempel. Både i klasskommentarer och i metodkommentarer. Ett exempel är ofta väldigt målande och tydligt för den som läser. Men det är också mycket bättre än att jag istället hade sagt här nu att konvertera temperaturen mellan olika skalor. Och sen vill jag här skriva alla skalor. Då hade det istället blivit dåligt direkt.
För jag vill ju inte att kommentaren ska binda upp oss på att vi bara har just de här tre temperaturskalorna. Det finns ju inte så många fler temperaturskalor vad jag känner till. Men man vet ju aldrig. Rent generellt vill vi ju aldrig bindas upp oss för det. Att om vi vill lägga till stöd för någon annan i framtiden, då vill vi inte hålla behöva ändra den här kommentaren. Men exemplet kommer ju fortfarande fungera. Så exempel är ofta väldigt bra och gör att det är lätt att förstå. Det här är ju då en privat, så den här kommer ju ingen anropa. Så vi skulle kunna ha istället tänka att det här blir mer en kommentar till den som har tillgång till källkoden. Då. Så då kan vi ju helt enkelt beskriva varför vi har valt att ha en privat konstruktör. Någonting sånt där. Så att vi tvingar användaren att använda den på ett statiskt sätt. Den här är ju då publik och här har vi en massa parametrar, tre parametrar och en returnsats. Och då får vi allt serverat här. Och här har vi ju så att den här klassen i alla fall har ett väldigt tydligt ansvar. Och den här metoden har ju i princip det ansvar som hela klassen har, så att kommentaren blir ju väldigt lika. Så degrees är ju då antalet grader. Ja, vänta, kan vi säga något tydligare då? Vi skulle kunna vara så övertydliga. Ha något sånt här då. Skulle vi kunna ha den degrees in vid någonting sånt här då. Att man förstår det. Att det är grader i den ursprungliga skalan då. Och så har vi då privata hjälpmetoder. De är egentligen inte lika viktiga att kommentera enligt det här Javadoc-sättet. Men vi vill ju öva oss. Så det tycker jag absolut vi bör göra. Och vad gör den här då? Den konverterar från en skala till Celsius. Så att om vi vill helt enkelt, som vi testkörde programmet, konvertera från Celsius till Celsius, då kommer vi här konvertera Celsius till Celsius och sen till Celsius igen. Men det är för att programmet ska inte behöva veta de här sakerna. Ska vi ha det istället för att vi säger temperaturen istället för grader. Scale we want to convert from. Och så säger vi att det vi returnerar är ju helt enkelt då graderna i Celsius. Och den här blir ju lite tvärtom. Och då är det ju ganska bra när man skriver kommentarer att man är lite konsekvent och kommenterar ungefär på samma sätt då. Så det här blir ju
Och vi skulle kunna ge några exempel här om vi ville också. Scale we want to convert to. Så. Klart. Vi skulle kunna kommentera GUI-koden också. Även om GUI inte är någon del i den här kursen. Och vad är det här då? Det är helt enkelt ett enkelt GUI för en temperaturkonverteringsapplikation. Så vi säger helt enkelt det bara. Och då är det ju så att när man skriver, det har vi inte ens sagt någonting om här, för nu gör vi ju ganska enkla saker. Men i de här kommentarerna i Javadoc så kan vi använda HTML-notation om vi vill. Så att om jag här nu gjorde jag en radbrytning här, men sen när det här genereras till dokumentation så kommer ju det inte finnas den här radbrytningen kvar. Vill jag tvinga en radbrytning, då måste jag ju helt enkelt använda HTML-kod för det. Så det skulle ju kunna vara smidigt när man ibland vill ha en radbrytning för man vill ha ett exempel. Och även till exempel om du så att säga, ger exempel med kod i dina kommentarer, då kan man ju använda sådana HTML-notationer för att markera att det här är kod. Det är ingenting som ni måste göra, men det kan vara bra att veta ändå att man kan göra det. Här har vi en privat metod för att skapa själva vårt GUI då. Kommentarerna, som ni märker, säger inte så mycket utöver vad namnsättningen är. Och det kan man ju se som någonting positivt då. Att vi har tydlig namnsättning, får man säga det så. Så är det va. Och så har vi bara main kvar. Någonting sånt. Och vi skulle kunna ha ungefär samma kommentar även till main-metoden. Och vi skulle kunna kommentera den så här till dem också. För här får vi in en string array med parametrar. Men det spelar ingen roll vad den som startar vårt program skickar med. För vi kommer inte använda det. Då kan det också vara lite trevligt att man berättar det. Att det, vi använder inte parametrarna. Så nu har vi kommentarer till koden formaterad enligt Javadoc. Och hade vi tyckt att det här var dåligt så kan vi ju, eller dåligt, men vill vi ha någon kommentar i metoderna så använder vi istället sådana här // och får gröna kommentarer. Vi skulle kunna ha något sånt där då. Här tycker vi egentligen att det är väldigt dåligt. Vi skulle hellre vilja ha en objektorienterad lösning som använder polymorfism än att ha de här switch case-satserna.
Det kommer vi dock inte göra här nu. Men då kan man ha sådana här. Det till exempel kan vara bra. Nu har jag gjort en liten halvslarvig lösning. Det funkar, men det här gör att koden kanske är lite svårare att underhålla i framtiden. Då kan man ha en to-do-kommentar. Tack så mycket!